Ja, men god morgon, god morgon. Den som väntar på något gott väntar inte för länge. Varmt välkomna till Haga-initiativets frukostseminarium som handlar om vilka framgångar behöver vi se fram till 2030 politiskt och hos företagen. Vi är i en spännande tid. Vi har fått en utredning från John Hassler. Det kommer snart en klimathandlingsplan. Det är mycket som finns att diskutera. Vi kan ta och se om det här funkar. Nej, vi är på fel bild. Nej, jo, så. Det här stämmer. Vi som arrangerar detta är Haga-initiativet. Det här är företagen. Några av företagen kommer ni få se på scen. Sa jag vad jag hette? Nej, jag brukar alltid glömma det. Jag heter Nina Ekelund. Jag är generalsekreterare för Haga-initiativet. Alla vet, får jag höra. Men jag måste ändå säga det, för att ibland hör de av sig och säger: vem var du då? Ja, så nu har jag sagt det. Sen vill jag också bara säga att vi har en fantastiskt gäng talare med oss också. Nu gick det inte att trycka fram här. Jo, nu, titta. Fantastiskt. Som kommer att lotsas genom den här dagen. Vi kommer att diskutera frågor på flera olika sätt. Vi kommer att diskutera det politiska perspektivet, företagsperspektivet. Vi kommer att få en förståelse för skillnaden mellan EUs politik och Sveriges politik. Vad som är viktigt för att vi ska klara utsläppsminskningar i närtid i Sverige. Så. Då tror jag att jag ska lämna över med en bakgrundsbeskrivning först, bara från Gabriel Tillberg, min kollega, om vår rapport Stora kliv som vi skrev, som du kommer berätta om. Kan göra så. Stora kliv krävs för stärkt konkurrenskraft i den gröna omställningen. Ja, Varsågod, Gabi. tack Nina. Precis, nu ska jag försöka hantera mikrofon, den och dator. Vi får se hur det går. Precis, Haga-initiativet skrev en rapport i våras för att lämna inspel till den kommande klimathandlingsplanen. Alla företagen i Haga-initiativet träffade tillsammans med oss klimat- och miljöminister Romina Pourmokhtari och presenterade de här 41 förslagen då som rapporten inkluderar. Så, nu ska vi se. Här har vi de 9 olika områdena som rapporten är indelad i. Vi har politiskt ledarskap, förnybar el, bioekonomin och livsmedelsförsörjning. Vi har ökad cirkularitet, tillståndsprocesserna, grön industripolitik, tekniska negativa utsläpp, kompetensförsörjningen och sen acceptans och legitimitet. Vi har gått igenom Hasslers utredning som vi kommer att höra mer om här idag och ser att det är ungefär lite drygt en tredjedel av våra då 41 förslag som på ett eller annat sätt återfinns då i rapporten från Hassler. Det finns delar i den utredningen som vi är positiva till och det finns vissa luckor som vi kommer återkomma till under morgonen. Vi vill lyfta första och sista området i rapporten som ger lite mer övergripande perspektiv. De andra mer sakspecifika områdena kommer vi behandla under företagspanelen och diskussioner under seminariet helt enkelt. Men vårt första område handlar om politiskt ledarskap och det faktum att business as usual inte längre är tillräckligt, utan vi behöver och vill pusha för ett politiskt ledarskap som tar näringslivet i armkrok för att hantera inte bara de planetära utan även samhälleliga utmaningarna under 2030-talet. Det behövs en politik som är långsiktig, tydlig och förutsägbar och bejakar den gröna omställningen. Här ser ni också 2 av våra 41 åtgärdsförslag. Vi vill exemplifiera lite hur det ser ut i vår rapport. Den första handlar om att klimathandlingsplanen måste leda till att vi når klimatmålen både på kort sikt och på lång sikt. Vi hade även ett förslag om att återinrätta klimatkollegiet, vilket kopplar an lite till Hasslers förslag om att inrätta särskild klimatkabinett. Det finns även andra länder som Frankrike exempelvis som har utforskat liknande idéer. Går vidare till den sista inramande området som handlar om acceptans och legitimitet. Och det är att vi pushar för att vi behöver skapa ett brett samhällsstöd för att företagens omställning är en del av, eller näringslivet i brett är en del av samhällets omställning. Och legitimitet och acceptans är 2 centrala komponenter för att vi ska kunna accelerera.
Och även som den andra punkten säger, social rättvisa kommer också vara kritiskt för att kunna accelerera omställningen i närtid. Tre åtgärdsförslag här handlar om att satsa på företagande på landsbygd och ge förutsättningar för att den cirkulära biobaserade ekonomin ska kunna växa genom exempelvis investeringsstöd. Vi vill också säkerställa att klimatfrågan integreras i övriga politikområden. Och det här kopplar ju tillbaka till punkten om ett klimatkollegium eller en särskild klimatkabinett. Och sen det sista handlar om att använda fördelningspolitiken för att skapa legitimitet som gynnar klimatomställningen. Jag tror jag säger tack och lämnar över till Nina. Tack så jättemycket, Gabby. Och vi byter ut dig mot Josefina som kommer upp här som är sidekick idag. Josefina Schildjer. Du får hoppa in på den här sidan tror jag. Och vi presenterar vår nästa talare. Och det är Mats Engström, Senior Advisor på CIEPS. Och vi har ställt frågan till honom som vi vill att han besvarar. Varför är det viktigt att minska utsläppen i närtid? Mats, varsågod, du får komma fram här. Tack så mycket, Nina, och tack för inbjudan. Många kloka människor här ser jag, och säkert på nätet också. Jag sysslar framförallt med att analysera EU:s utveckling och särskilt klimat- och miljöpolitiken. Och jag skulle börja med att säga att det är ju inte en så att säga oberoende institution. Det är ju i grunden medlemsländerna och de vi väljer till Europaparlamentet som tar besluten. Och historiskt har föregångsländer varit väldigt viktiga i utvecklingen av EU:s klimatpolitik. Jag tror man kan säga att de här besluten vi pratar om nu, klimatlagen och Fit for 55, hade inte kommit till i den här formen om inte till exempel Tyskland och Danmark hade satsat på sol och vind, eller britterna och sen Sverige infört klimatpolitiska ramverk. Och många fler har ju gjort det nu. Så det där samspelet tror jag är viktigt, och jag tror att det kommer att fortsätta vara viktigt nu för att klara 2030-målen som EU har satt upp, men också på ett längre perspektiv. Och när det gäller EU så är det här stora positiva steg från klimatsynpunkt som har tagits nu. Men jag skulle vilja flagga för den motvind som nu blåser i EU när det gäller klimatpolitiken. Det ifrågasätts om det här är realistiskt. Det kommer att bli en stor fråga inför EU-valet när man tycker mycket av det här är för kostsamt. Och som kanske inte riktigt framgår av Jon Hasslers utredning, så finns det också översynsklausuler i de här besluten som har tagits, till exempel om målen, som gör det möjligt att sänka ambitionerna om till exempel omvärlden inte går fram lika fort som EU. Det finns inte det svenska riksdagsbeslutet om 2030-målet som talar om att säkerställa befintlig ambitionsnivå. Så att det finns en rad osäkerheter här. Och då tror jag det är förstås viktigt i sak att sänka utsläppen i närtid. Jag tror också det är viktigt att medlemsstaterna klarar av att sänka utsläppen i närtid. För att enbart utsläppshandeln kommer inte att fixa det här. EU kommer inte att, så att säga, fixa det här. Utan väldigt mycket behöver ske fortfarande hos medlemsländerna och på nationell och lokal nivå. Och det är också därför att de forskarna brukar säga att det behövs en rätt bred palett av åtgärder för att det ska fungera på ett bra sätt. En policymix som man brukar säga. Mycket av det behöver ske på nationell och lokal nivå därför att EU inte har befogenheter på de områdena. Och där finns det också en koppling till teknisk innovation. Där finns det också mycket forskning om behovet av lead market, som man brukar säga. Att skapa en efterfrågan på det nya. Det kan gärna ske på EU-nivå. Ofta är det viktigt att det sker på EU-nivå. Men det finns också fall, och kanske rätt många fall, där det behöver ske till att börja med på nationell nivå för att sedan utvecklas till det. Så det finns många sådana här sakskäl om man tittar på EU. Sen finns det också, ska jag sluta med, en signaleffekt. Att om länder som uppfattas ha varit föregångare, uppfattas ha bytt kurs och blir mindre ambitiösa, så kan det också påverka förhandlingarna inför det 2040-mål till exempel som man ska sätta upp nästa år och som kan bli en rätt svår förhandling. Så jag stannar där. Tack så jättemycket, Mats. Jag kan bara säga att Josefina kom ganska nyligen ifrån miljö, klimat- och näringslivsdepartementet. Precis. Det är ju frågor där som tjänsteman. Så, ja, igång. Ja, men tack så mycket. Ja, men det här verkar ju jättemycket frågor förstås. Jag tänker att EU verkar ju väldigt mycket inom lagstiftning.
Hur kan vi lita på att medlemsstaterna gör det som har ålagts dem enligt lagstiftningen? Då tänker jag bland annat på ETS:en, på utsläppshandeln alltså, och också ESR:en, ansvarsfördelningsförordningen. Det är ju en jätteviktig fråga det här med genomförandet. Och det finns också, ser jag, internationellt en hel del just om granskningen av ETS2 till exempel. Så det är ju en jätteviktig fråga att jobba med. Och jag tycker det för mig också till något jag glömde säga som gäller det här med att köpa utsläppsrätter i andra EU-länder. Att jag tror att det behövs mer analys, både om det är kostnadseffektivt om man väger in de här innovationsaspekterna jag pratade om och på föregångsländer. Men också, vad får det för effekter om ett land som Bulgarien, som har haft väldigt många regeringar under en kort tid, säljer sina utsläpp? Det kan påverka i flera riktningar. Dynamiken i hela EU, det tycker jag är en underforskat område. Om vi tittar liksom i ett närtid 2030-perspektivet, vad ser du som den mest lägst hängande frukten för regeringen för att kunna göra utsläppsminskningar? Nu är jag på här som CIEP som studerar EU, men generellt EU tycker jag, och där pågår det mycket, att resurs- och energieffektivitet går att göra väldigt mycket. Och det handlar både om stödåtgärder, men det handlar också mycket om bindande krav där EU nu tittar på det. Det är ett stort område för nästa mandatperiod i EU, att minska koldioxidfotavtrycket så att säga av produkter. Men det blåser också en motvind att en del vill ha färre regler på EU-nivå. Men energi- och resurseffektivitet skulle jag säga. En sista fråga. Finns det några orosländer som inte har känts som orosländer förut? Det har ju funnits ett gäng som har drivit på klimatagendan i Europa. Finns det något som du ser så här, bara aj, aj, ser inte bra ut? En del har ju förhoppningar nu, om man vänder på det, att Polen ska bli mer positivt. Det finns det lite olika uppfattningar om, men lite mer positivt blir de nu. Men Italien är väl ett sådant land där de politiska förändringarna anses ha lett till att de har blivit. De har ju nu också sagt att de inte, i sin sån här plan, att de inte tänker klara sina mål i princip. Vem ser du som drömkommissionär efter valet? Svensk drömkommissionär eller miljökommissionär? Nej, förlåt mig, jag menar, vem ska ersätta Leyen om hon inte är kvar? Vem ser du som ordförande? Jag tycker Ursula von der Leyen har lett klimatarbetet väldigt skickligt generellt sett. Vad jag tycker allmänt är väl att alla beslutsfattare behöver på något sätt ha jordet i myllan och ha en förankring, inte minst bland de som kan påverkas negativt av klimatomställningen. Det skulle vara mitt diplomatiska svar. Du får faktiskt säga också om du har någon klimatkommissionär som du ser som du gärna skulle vilja se. Nej, det har jag faktiskt inte tänkt igenom, så det vågar jag inte. Men Mats, ett jättetack till dig. Tack för att du gav oss insikter om. En applåd till Sveriges viktiga roll. Och då går vi till nästa talare. Han är känd nu, John Hassler, professor på Stockholms universitet. Och vi har bett honom prata om vilka framgångar behöver vi se nu för att minska utsläppen fram till 2030. Så att det är liksom ett fokus på fram till 2030. Varsågod, John. Ja, är den bra? Ja. Ja, men utredningen handlar ju framförallt om tiden fram till 2030. Jag var i en panel här på Berns direkt efter att jag presenterat. Och då sa Claes Eklund så här. Jag har precis läst rapporten. Och den är ju bättre än vad jag hade trott. Och det här som har sagt som mig som klimatbödel och att jag ställer till med massaker och så vidare. Det kanske var bra i den meningen att det blev inte riktigt kanske så dåliga som en del hade trott. Va? Och, men låt mig säga någonting om hur jag ser på Sveriges utmaningar fram till 2030. Och EUs beslut om Fit for 55 är ju väldigt radikalt ambitiöst, får man säga. De här utsläppshandelssystemen som nu kommer på plats, jag beskriver ju i rapporten att en stor fördel med utsläppshandelssystem är att man vet så länge de här finns kvar hur mycket utsläpp det blir. Och de sammanlagda utsläppen över all framtid inom de här utsläppshandelssystemen, givet att reglerna inte kastas över bord, är väldigt ambitiösa. Det är 75 ton per capita, och gör resten av världen samma sak, ja, då har vi släppt ut ungefär så mycket som är rimligt enligt Parisavtalet. Men det finns ju också i överenskommelsen speciella krav på Sverige. Och de kommer inte vi att nå med nuvarande politik. Och
Vi behöver införa politik som gör, som ser till att vi faktiskt når det ansvar som läggs på oss enligt den så kallade ansvarsfördelningsförordningen. De då säger att de rika länderna, inklusive Sverige i EU, måste ta ett större ansvar än de fattigare länderna. Sen är strukturen i det här tycker jag är väldigt bra. Den är bättre än de svenska klimatmålens struktur. Så att vi behöver inte vara särskilt oroliga för att vi nu ska falla för sirenernas locksång och att vi måste binda oss ännu hårdare vid masten. Vi hörde ju just att det behövs en bred palett av politikåtgärder, och det håller jag med om. Men för att bringa ordning i den paletten så har jag i rapporten gjort en uppdelning i tre politikområden. Där det första politikområdet är sådana åtgärder som direkt begränsar utsläppen. Och det är typ då utsläppshandel eller koldioxidskatter eller någonting sånt där som direkt begränsar. Det andra politikområdet är väldigt mycket bredare. Det är sån politik som då gör att det nya växer fram. Strukturomvandling kommer att tvingas fram av en utfasning av det fossila. Men det krävs en massa politik för att strukturomvandlingen ska fungera bra. Så har det alltid varit. En snabb, socialt acceptabel strukturomvandling som gör att man behåller konkurrenskraften har alltid krävt politik. Och här, och det ser jag ju i det som ni presenterar, att ni också inser. Men den politiken mäter man inte med koldioxidavtryck, utan den mäter man huruvida människor accepterar, tycker att det här är bra, samhället fortsätter att fungera, vi får en fortsatt konkurrenskraft och så vidare. Men man ska inte använda koldioxidavtryck där. Och sen det tredje området som kanske är allra svårast, det är ju att få med resten av världen. Men där har Sverige tidigare varit bra. Och där tror jag att man måste tänka instrumentellt. På vilket sätt påverkar vi resten av världen? Och jag delar uppfattningen att det är inte alls självklart att de här reglerna som har beslutats om på EU-nivå kommer att finnas kvar. De kan rivas upp, och vad diskussionen om vad som ska komma efter 2030 leder till, det vet vi inte. Men där menar jag att det viktigaste som det handlar om nu, det är att visa att den här omställningen då inte måste vara extremt kostsam. Det här går att förena med fortsatt social sammanhållning, regional sammanhållning och god tillväxt. Och kan vi visa det, då är vi ett klimatpolitiskt föredöme som verkligen kan göra nytta. Det handlar nu inte så mycket om att visa att vi är mycket mer moraliska än andra och är beredda till större uppoffringar. För det kommer inte att hjälpa. Men kan vi visa att det här funkar? Och där gör vi för lite, tycker jag. Men då kan vi göra nytta. Så tänker jag. Men vi måste ju klara också de utsläppsbegränsande sakerna i politikområde 1. Och då menar jag att använd de flexibilitetsmekanismer som finns. De är till för att användas. Men vi kommer inte ifrån att det kommer att behöva vara dyrare att släppa ut i Sverige än i till exempel Ungern och Bulgarien. Och för det, då menar jag att det bästa sättet som man kan göra det är att ha ett utsläppshandelssystem för svenska utsläpp ovanpå det nya utsläppshandelssystem som kommer. Och då får vi kontroll. Då vet vi precis att vi når de här målen. Så ser jag på det. Ja. Tack så mycket. Ja, tack. Men det här är ju ett av 46 förslag som du presenterar i din utredning. Och jag funderar på, går de förslag som presenterats, går de att genomföra tillräckligt snart för att de ska vara verksamma? Ja, det tror jag. Alltså, om du pratar om utsläppshandelssystemet så är ju det någonting som har utretts tidigare. Jag tror att den första som tittade på det där i Sverige var Per Kågesson med en utredning från snart 20 år sedan. Och det har pågått ett utredningsarbete på i regeringskansliet om det här. Och det är nödvändigt att det här kommer på plats ganska snart. Och jag räknar ju på lite grann hur mycket tuffare det kommer att bli om vi väntar ända till 2027 med det här. Och då kan det bli betydligt mycket besvärligare. Så att min bedömning är att det här bör att gå på plats till 2025. Skulle det vara omöjligt, ja, då ser jag inte så mycket annat alternativ än en ordentlig höjning av koldioxidskatterna och en breddning av det så att det verkligen drabbar alla koldioxidutsläpp i ekonomin. Har du en uppföljning? Och där kan jag ju säga också att det är helt viktigt, helt centralt att vi också hanterar de krav som kommer på oss när det gäller upptag av kol i skog och mark. Och vi
bör försöka se till att hitta styrinstrument som utan att minska konkurrenskraften i jordbruket leder till en mer utsläppseffektiv produktion. Hur väl vi lyckas där, det är svårt att säga. Så vi ska inte sätta upp sektorspecifika mål för jordbruket, men vi ska försöka gå i den riktning som till exempel Arla har pekat ut. De har ju visat att det här går att genomföra. Precis, vi kommer komma tillbaka till de frågorna faktiskt kring jord- och skogsbruket. Det kan jag berätta för dig. Ja. Men bara så här, om man tittar på, även om Per Kågesson har utrett detta och du föreslår det, så har vi ju en apparat där liksom flera partier ska tycka till om det här. Vi har ett, liksom, det ska liksom utredas exakt vilka detaljer som ska vara med. Så att liksom, det när man pratar med dem som liksom ser det politiska systemet, så finns det ju en risk att det här liksom kan dras i långbänk. En fråga till det liksom. Det måste finnas en fungerande politik fram till utsläppshandels, liksom den handeln liksom funkar. Hur gör man då? Du tänker i sådana fall 2024? Ja. Ja, jag vet inte vad man tänker sig att man ska göra där, men jag har ju sagt att jag tycker till exempel sänkningen av bränsleskatterna är dum. Men att det skulle 2024 komma en kraftig höjning av koldioxidskatten, det tror jag inte. Mm. Men systemet är ju konstruerat på ett sånt sätt, och det vet väl alla, att liksom, EUs krav är för varje år, och det är, missar man några år, ja, då måste man ta igen det senare. Så att det finns ju hängslen och livrem i den europeiska lagstiftningen som jag tycker är väldigt bra. Men nu gäller ju att alla som fattar beslut, som är med, alla i riksdagen och i regeringen fattar det här. Att det, ju längre vi väntar, desto tuffare blir det. Men jag hör väldigt ofta att nej, det går inte. Det är omöjligt, det är tekniskt komplicerat. Det blir långbänk, det händer ingenting. Mm. Det är klart att det finns risker för det. Men det finns också möjligheter att det här kan gå snabbare än vad många tror. Mm. Lyssnar man på DG Klimas chef, som jag lyssnade på nyligen, så lyfter han fram vilka strategier, liksom, nu har vi klarat av Fit for 55, nu har vi det här, nu har vi liksom utmaningar framåt till 2040, och det är ett antal områden, han nämnde fyra områden som var strategiska och viktiga att jobba med. Konsumtionsmönster var en, att påverka beteende och så, men en del han nämnde är ju cirkularitet också, och det nämns inte i din rapport på det sättet, eller använder andra begrepp, eller hur är din tanke kring detta? Det är ju så otroligt strategiskt att jobba med resurserna, precis som Mats var inne på. Ja, men det här är ju inriktat på klimatfrågan. Jag pratar inte om hållbarhet i bredare mening. Och där menar jag ju att särskilt när det gäller koldioxid, är det när det gäller utsläppsbegränsningar ganska enkelt. Har man ett utsläppshandelssystem på plats som kanske behöver kompletteras med klimattullar eller CBAM eller någonting sånt där, då får vi kontroll på utsläppen. Det andra som vi behöver fundera på, det är vad som ska växa fram istället. Och där behöver staten hjälpa till på många olika sätt på samhället. Men så länge som de här utsläppshandelssystemen finns på plats och inte kastas över bord, då får vi ju en utsläpp, då får vi en utfasning av det fossila. Så det behöver vi inte fundera så mycket på. Nu är det andra. Vi kommer komma tillbaka till jord- och skogsbruk, till transportmål och så vidare. Men så länge, har du någon sista fråga? Nej, tusen tack. Och John kommer tillbaka. Då, Magnus Nilsson. Fristående konsult, du har också hjälpt John Hassler i utredningen, och vi har ställt frågan till dig på vilket sätt EUs klimatmål är kompatibla med Sveriges klimatmål, och du är ju helt rätt person att svara på den frågan. Då vill jag ha någon bild. Sorry. Här. Här har du, varsågod. Denna lilla enkla skiss ska visa hur EUs och Sveriges klimatmål hänger ihop. Och det är ett problem att de har olika arkitektur, vilket gör att det egentligen inte går att jämföra rakt av, vilket i sig är ett problem när man diskuterar det här. Men om vi börjar, de svenska målen är markerade med någon slags brun färg. EU-lagstiftningen är uppdelad i två bitar. Den längst bort är sån generell lagstiftning som gäller hela EU. Den mellersta är den som
den EU-lagstiftning som gäller Sverige, som är alltså tvingande för Sverige, och den är det i sammanhanget mest intressanta. Det övergripande målet för EU-politiken är, känner ni igen, det ska minska med 55% jämfört med 1990. ETS1 är alltså det befintliga utsläppshandelssystemet. Där kommer utgivningen av nya utsläppsrätter 2030 att vara 62% lägre än dessa utsläpp var 2005. Sen kommer vi in på det som politiken oftast handlar om, det som kallas ESR, Effort Sharing Regulation. Det är alltså utsläppen utanför utsläppshandeln. Där är EUs mål att de 2030 ska vara 40% lägre än 2005. Men det är alltså en budget för 10 år. Så att, det är egentligen en slags bubbla. För Sverige är kravet minus 50%, och det är också, som John beskrev, en bubbla. Och det svenska målet, om man sätter det till 2005 som bas, och dock har det svenska målet 1990 som bas för att röra till detta, då blir det en minskning med 60%. Men både EUs mål och det svenska målet har en typ av flexibilitet inlagda. Så att av de här 60% så kan man klara 3,7 miljoner ton, vilket är 8,4% genom kompletterande åtgärder. Det vill säga egentligen måste utsläppen bara minska med 51,6%. Och då blir de här kompletterande åtgärderna centrala, vilket jag ska återkomma till. Vad det är i Sverige är lite otydligt om man läser de politiska besluten. Det som nämns är ökad kolinlagring, bio-CCS, alltså att fånga biogen koldioxid och stoppa ner i marken, och sådana internationella utsläppskrediter. Inom EU finns det också några flexibilitet som John berörde. Man kan överföra utsläppsutrymme från utsläppshandeln till ESR. Inte mycket, men lite grann. Sen kan man köpa utrymme av andra länder. Bägge de åtgärderna gör att möjligheten att släppa ut för Sverige ökar. Men sen finns det också den här markanvändningslagstiftningen, LULUCF. Den är indelad i 2 perioder. Och om Sverige inte klarar kraven under den första perioden, då krymper det svenska utsläppsutrymmet. Då måste politiken samas åt ytterligare. Och det har Naturvårdsverket och Skogsstyrelsen varnat för att det kan komma att hända. Sen kommer vi till inlagringen. Och där är EU-lagstiftningen indelad i 2 perioder, som jag nämnde. Den första perioden innebär i princip att inlagringen ska vara lika stor som den var i början av det här, alltså mellan 2000 och 2009. Medan för den sista perioden så måste EU uppnå totalt inlagring på 310 miljoner ton per år. Sverige måste öka sin inlagring igen relativt 2016-18 med 4 miljoner ton. Det är också en budget för att röra till detta. Så att den tickar egentligen igång redan 2026, den lagstiftningen. Sen finns här också flexibiliteter. Sverige kan överföra utrymme, överprestation under ESR till LULUCF. Då behöver vi inte lagra in lika mycket. Och sen kan vi köpa sådana här utrymme också av andra länder. Till sist transportsektorn. Där har Sverige ett mål om minskning med 70% jämfört med 2010. Där finns inget sånt EU-mål. Detta är 2030. Om vi då tittar på detta, så ESR-målen är ganska likartade. Det är lite svårt att jämföra, som ni förstår. När det gäller LULUCF så har vi inget svenskt mål. Och när det gäller transport är det tvärtom. Där har EU inget mål. Jag ska se. Men här kommer en joker in. Definitionen av de här kompletterande åtgärderna är jätteviktig. Och där föreslog Naturvårdsverket i våras att den ökning av inlagring som finns här nere, som EU-lagstiftningen tvingar på oss, att man ska bokföra den som en kompletterande åtgärd. Gör man detta så kan jag inte se att det finns någon skillnad mellan den svenska politiken och EU-lagstiftningen. Hur det ska bli vet vi inte ännu, men det är för sent. Om vi går framåt, så när det gäller 2040 har Sverige inga mål. Men kommissionen och EU har inte beslutat ännu. Jag säger fel. Sverige har inget övergripande mål. EU-kommissionen, alltså de nya kommissionärerna, Hoekstra och Sefcovic,
De har föreslagit att målet ska vara minus 90% till jämfört med 1990. Det där måste förhandlas och beslutas antagligen i slutet av nästa år. Bra. Och ett perspektiv som vi gärna vill lyfta är ju fastigheter. Vi är ju stolta över våra fastigheter i Sverige. Men vi ser också en möjlighet att faktiskt göra saker nu. Att energieffektivisera i större utsträckning nu. Det kan få effekt direkt. Även om vi är ganska nöjda med energimixen i Sverige. Men den energi som vi i dagsläget bränner i våra fastigheter, kanske ibland i onödan, kan ju då användas för att elektrifiera andra delar av Sverige, både handlande och icke-handlande sektorer. Så det är ytterligare ett perspektiv som jag skulle vilja lägga till här. Det är inkluderande. Och det sista kanske då, det är ju att vi ska göra verkstad av allt det här. Och finanssektorn, vi är ju smörjmedel och möjliggörare. Långsiktigheten som jag sagt tidigare. Men det är också så att tillgången på datainformation, att klara av att förklara vad 1 miljon mer utlånade pengar faktiskt leder till. Det är ny infrastruktur i samhället kring information som behöver komma på plats för att det finansiella systemet ska kunna få skala i sin roll. Så det är väl det andra som jag skulle vilja lyfta. Tack Fredrik. Vi går vidare till Alarik från Lampmännen. Ja, tack för det. God morgon allihopa. Lite kommentarer här generellt sett, så tycker jag att det här riskerar att bli en lite rörig process nu. Och det har inte egentligen med John Hastas arbete att göra, utan jag tycker att hela den här klimatprocessen här nu som vi är inne i med väldigt förändrade reduktionsplikt och så vidare ställer till det ganska mycket här nu. Och den här rapporten är väldigt värdefull. Jag tycker den är bra. Du har gjort ett mycket bra jobb på så här kort tid som du har haft. Men den borde i så fall ha kommit mycket tidigare. Nu blir den på något vis, vi såg på siffrorna här, kanske 200 som lyssnar på detta, och det var ett stort seminarium igår också. Den här rapporten, den här typen av rapport, skulle kommit mycket tidigare som ett inspel i hela det här arbetet. Nu ska vi få en klimathandlingsplan här, hoppas vi, ganska kort. Och det har inte varit någon som helst diskussion ute i samhället med regeringen om det. Det är ju ändå stommen i det hela. Så att jag tycker att det här distraherar på ett sätt som inte är bra. Va? Det skapar en osäkerhet. Jag pratade med internationella investerare precis här om förra veckan. Va? Och det är inte bara just på de här specifika sakområdena, utan hela processen nu skapar en osäkerhet. Och vi behöver ju enorma investeringar i Sverige för att göra hela den här omställningen. Och en av våra största resurser, så att säga, på den sidan av naturresurser och vindkraft och vattenkraft, det är ju politisk stabilitet. Det är helt nödvändigt. Det handlar om många tiotals miljarder som ska investeras. Utsläppshandelsfrågan var inne. Jag tycker det rör till det lite grann här med att skapa ett nationellt utsläppshandelssystem. Vi har ETS på ingående. Redan nästa år så ska Prim och Company här börja samla in data som ska rapporteras till 2025. Vi får flera system här som överlappar varandra. Biodrivmedel lyftes här. Vi tycker det är oerhört positivt. Du har en positiv approach på biodrivmedel. Vi är ju en stor producent. Agroetanol i Norrköping, världens bästa bioraffinaderi, som vi brukar säga. Vi kan diskutera det sen. Men det är givetvis väldigt viktigt att vi får fart på den inhemska produktionen där. Vi har en stor potential, men vi efterlyser fler konkreta förslag. För det räcker inte bara att skriva så att säga och tycka att det är bra att öka, utan vi behöver konkreta förslag till det. En sak som jag saknar väldigt mycket i rapporten, det är generella bioenergifrågan. Det är Sveriges i särklass största energislag. Det står för nästan 40% av vår energianvändning. Och jag sökte i morse 3 träffar på bioenergi. Drygt 20 på kärnkraft, som faktiskt bara en fjärdedel så stort som bioenergin. Nu ska vi inte diskutera kärnkraft, men bioenergin har en stor potential faktiskt att ersätta fossilt, inte minst på transportområdet. Sen så den här växthusskatten då, eller GHG-avgiften på jordbruket. Vi är väldigt, väldigt kritiska till det. Vi tror inte att tiden är mogen för det eller att det är kostnadseffektivt. Och vi ser instrument och vi ser inte hur det skulle kunna öka konkurrenskraften. Angående Arla så vill jag tillägga att det är ju ett kommersiellt initiativ från det företaget som de har tagit på kommersiell grund. Så det ska inte liknas vid en lagstiftad växthusgasavgift. Vi har ett likadant system. Vi har jobbat sedan 2015 med något liknande i Lantmännen. Men det är också på helt kommersiell grund. Stanna kvar där, John.
Har du lust att komma upp? Bara respons här, så vi har lite interaktion. Otroligt bra. Det kostar att inte ställa om bilar, biodrivmedel. Lastas kostnaderna över på jord- och skogsbruk? Ja, du hörde frågorna här. Ja, för det första det här med att det är sent. Ja, men jag har ju hållit på och tjatat om det här i år. Alltså åtminstone i 3-4 år har jag sagt att det här kommer. Vi måste börja förbereda oss. Så fick jag chansen att skriva den här rapporten. Men det är ju inte så att det inte har varit okänt att det här kommer. Men det har inte diskuterats i Sverige. Och det tycker jag är skandalöst dåligt av många att inte ha tagit till sig det här. Det nämndes inte i valrörelsen till exempel. När det gäller utsläppshandelssystemet så tycker jag att jag är ganska konkret. Och jag säger att det här ska ha exakt samma struktur som EU ETS 2. Och det ska liksom bara ligga ovanpå det. Och precis som ni säger så kommer man ju börja rapportera in det här redan 2025 för EU ETS 2. Så det tror jag inte behöver vara särskilt komplicerat. Alternativet är en högre koldioxidskatt, vilket jag tror är mindre politiskt aptitligt och har också den nackdelen att koldioxidskatten ligger ju också på inblandat biobränsle. Det behöver inte det här utsläppshandelssystemet göra. Däremot så tror jag inte att det finns förutsättningar att stoppa in jordbruket i det här utsläppshandelssystemet, utan det måste man behandla mycket mer försiktigt och utanför det. Men jag tror att vi behöver vara konstruktiva och försöka se hur vi kan hitta ett system som ökar incitamenten att vara utsläppseffektiv i jordbrukssektorn. Och det är viktigt därför att det här kommer nog komma på EU-nivå ändå. Och det finns en betydande risk för att de här systemen blir väldigt som reglerande och som slår ut produktion snarare än att skapa rätt incitament och ha kvar konkurrenskraften. Så kan vi vara ett föregångsland där försiktigt, så tror jag att det vore jättebra. Men vi ska inte ta ut några segrar i förväg och säga att så här mycket kommer utsläppen att minska. Det är väl min reaktion. Kommentarer? Sen damen. Ja, nej, men jag håller med om, och det är absolut inte ditt fel att du har fått det här uppdraget för sent ett år eller flera år för sent, utan det är jättebra att det kommer. Men det skulle ha varit en diskussion här i mycket, mycket tidigare kring hur vi ska hantera detta på ett strukturerat och vettigt sätt. Nu är det ju faktiskt ganska mycket panik här i bygget. Va? Alltså det, reduktionsplikten sänks om 2 månader till en katastrofalt låg nivå, och så helt plötsligt ökar utsläppet 4-5 miljoner ton. Va? Det är väldigt stora volymer, vi har ingenting som ersätter det. Och precis som John har berättat här så är det ju de ackumulerade utsläppen fram till 2030 som avgör. Det är inte vad vi släpper ut. 70%-målet är konstruerat på ett annat sätt. Ju. Och jag håller med om att vi behöver göra någonting i jordbruket, men vi gör väldigt mycket och vi har ett väldigt klimateffektivt jordbruk. Jag tror att det som är viktigast här är att låta dels branschen själva ta initiativ. Där visar vi på goda exempel. Vårt klimat och natur, där kan vi faktiskt från 2024 minska utsläppen med 45% i växtodlingen med fossilfri gödsel och fossilfri drivmedel och så vidare. Det som jag tror det allra viktigaste i incitamentet och styrmedlet för staten och det offentliga vad gäller jordbruket är att lägga in rejält med resurser i forskning och utveckling på det här området. För det här är det så tydligt att det är ett gigantiskt kunskapsunderskott vad gäller kostnadseffektiva klimatåtgärder i jordbruket. Det är nog där vi ska sätta in krutet framförallt. Bara kom ihåg att Elina, sen Katarina, sen tar vi in lite politikerna här. Men en fråga eller en kommentar. Ni har ju, det har ju varit en tydlig signal med stor majoritet kring politikerna kring reduktionsplikten, och ni har gjort investeringar. Det är inte så en långsiktig och förutsägbar klimatpolitik ska föras, säger jag tydligt då. Elina? Och nej, men jag blir ju glad att höra att John Hassler ändå tycker att jordbruket inte ska vara med i det här utsläppshandelssystemet. Jag tror det finns, som Alarik också är inne på, bättre sätt att försöka stimulera jordbruket i mer hållbar riktning. Det som är ändå utmaning med jordbruket är att vi har också väldigt många andra miljömål att ta hänsyn till när vi klimatstyr jordbruket. Vi har andra ekosystemtjänster som biologisk mångfald, vattenanvändning, övergödning, och som vi också måste plocka in i den här matrisen. Och jag tror liksom Alarik att det finns en väldigt stark vilja att på frivillig väg inom livsmedelssektorn faktiskt jobba
i den här riktningen. Vi gör mycket också även på HK-Skan med vårt initiativ, vårdsinitiativet. Det vi ser är ju att det finns en väldigt mycket ny teknik som kommer, men att vi behöver hjälp för att inte den här nya tekniken ska gå i stå. De största utsläppen för jordbruket är ju ändå metan från idisslande djur, lustgas från att vi brukar åka marken, som är lite svårare att komma åt helt enkelt. Men det finns ny teknik, vi har möjlighet att använda... Vi kommer komma tillbaka till det sen lite. Absolut, men jag tänker just det här att vi inte lägger krokben, utan att vi faktiskt pussar på med investeringsstöd istället för hinder här. Mm. Bra, tydligt. Tack Katarina. Tack Elina. Varsågod Katarina. Tack. Nej, men jag vill bara säga igen att jag tycker den här rapporten, det är jättebra och viktigt, och att det är systemperspektivet och EU:s regler som vi tar fasta på här i den. Och det är inte Johns fel att det här är sent och det har gått snabbt och allt det här, utan jag vill vända mig till politiker egentligen i Sverige. Det är den politiska risken som vi står med här som företag. Det handlar ju om investeringsviljan. Vi investerade 1,3 miljarder i projekt för att minska klimatpåverkan förra året. I år 3-4 miljarder. Det är alltså stora pengar, och vi är beroende av internationella investerare, och de tittar ju på Sverige. Är det här ett företag eller ett företag och ett land som vi kan investera i? Och då är de här långsiktiga, stabila spelreglerna jätteviktiga. Och nu är det rörigt, helt enkelt. Så att mitt budskap till alla politiker som lyssnar på det här: samla er över gränserna och kom överens över långsiktig, lång tid. Det är långa tider som det handlar om för att ställa om en industri som vår, till exempel. En sak också, bara för att koppla tillbaka till presskonferensen. För då kom det en kommentar om, och du sa också att varför ska vi importera massor med slaktavfall? Det är ju inte bättre det. Men det är ju skillnad på gröna och svarta atomer, eller hur? Ja, precis. Det här med import, dagens fossila produktion i Sverige, alltså Sveriges drivmedel produceras av råolja idag, allt importeras ju. Och jag skulle säga att i den här omställningen så kommer vi övergå till då helt förnybara råvaror, alltså restprodukter från skogs- och matindustrin till exempel. Och det är klart att vi måste ha en viss import, och det har vi ju. Så det finns ju import förstås. Men det kommer övergå till mer in... Ja, det är absolut så att vi importerar. Men det kommer bli mindre av det. Vi har i alla fall inhemska råvaror att utgå ifrån. Och det jobbar vi med att utveckla också. Så jag tänker att det tycker inte jag är ett liksom bra argument i det här. Utan stora industrier måste kunna ha importer också. Och så, det är så... Du får en mening. Nej, men det här är inte kanske Johns rapport, men på det här med handeln och så. Det är 100% av det fossila importeras ju. Det är ett faktum. Och så kommer det att få bli. Titta, och det här är mycket diskussion. Hela reduktionspliktsdiskussionen har varit att vi dammsuger världen på biodrivmedel. Har ju varit uppe här varannan dag. Tittar man på siffrorna då från IEA, så är det 0,3% av världens etanol som förbrukas i Sverige. Och 3,4% av världens biodiesel som förbrukas i Sverige. Tittar vi på HVO då, som är det som diskuteras, så ligger vi på 7-8% av världens produktion. De höga siffrorna som nu snurrar runt här, va, det är gamla siffror, och det är ofta den här vinterkvaliteterna som diskuteras. Och det är inte så konstigt att vi använder vinterkvaliteter, för just i Sverige är det kallt. Tack. Ja, där fick vi fakta. Tack så mycket Alarik. Varsågod Fredrik. Fantastiskt att få avsluta då. jag tänkte som medskick till nästa panel. Så är det ju så på temat att vara inkluderad. Vi har hundratusentals företag runt om i Sverige och miljontals i Europa. Det finns någonting som heter offentlig upphandling. Det är ett fantastiskt kraftigt verktyg för att skapa marknader. Inte bara för stora bolag utan för många små också. Så jag vill bara ha det som ett medskick in i nästa panel. Ni kommer tillbaka också. Tusen tack, John. En kort kommentar tillbaka här. Ja, nej, men jag menar ju att långsiktighet. Biobränsle är jättebra. Och klimatnyttan uppstår i produktionen. Och man tar tillvara råvaror som annars skulle kanske hamna i atmosfären. Det är jättebra. Nu är systemet
så konstruerat att det är de som använder biobränslet som får tillgodoräknas utsläppsminskningarna. Och det tycker jag egentligen är liksom en bokföringsteknisk miss. Så ska det inte vara. Utan det är produktionen av biobränslen som skapar klimatnytta. Och det ska vi göra allt för att öka. Det tycker jag är jättebra. Det sker ökningar. Det är fantastiskt bra. Men är det något jag inte är särskilt orolig för, det är att det kommer att finnas avsättning. Att det finns någon som kommer att vilja köpa det här biodrivmedlet. Det kommer det att finnas. Ni behöver inte vara särskilt oroliga för det. Däremot så finns det massor med andra saker som är bekymmersamma. Och det är bland annat tillståndsprocesser som ni har. Och det är hela elsidan. Det är att samhället fortsätter att fungera. Men det här med avsättning för biobränsle, det kanske blir lite tack i kurvan nu. Men ni kommer att kunna sälja det. Det är jag helt övertygad om. Tack så jättemycket, John. Du kommer tillbaka. Jag har hört det ordet hack i kurvan från regeringskansliet och från många olika personer. Vi kanske kan komma tillbaka till det. Tusen tack, John. Tack så länge. Ni kommer tillbaka. Och nu så kommer Åsa Persson, hoppas jag. Nu ska vi se om gudan är med oss. Hör vi Åsa Persson här? Hör ni mig? Ja, jag hör du mig, Åsa? Ja. Yes. Underbart. Nu, vi ser inte dig, men vi hör dig. Och nu ser vi dig. Nu ser vi dig. Ja. Åsa Persson, ordförande Klimatpolitiska rådet. Professor också. Och varsågod. Vad är Klimatpolitiska rådets förväntan på regeringens klimathandlingsplan? Varsågod, Åsa. Tack så mycket. Och tråkigt med strulet här. Men... ja, från rådet så ser vi att den här kommande klimathandlingsplanen är viktig, för att inte säga avgörande, eftersom vi bara har två planer kvar till 2030-målen. Och det är egentligen bara den här närmast kommande som kanske kan ha en effekt på utsläppen till dess. Så man kan väl sammanfatta vår förväntan på den här handlingsplanen i tre punkter. Den huvudsakliga förväntan är givetvis att den ska handla om handling. Den ska på ett tydligt och trovärdigt sätt försöka stänga det här utsläppsgapet till 2030-målet, både det nationella och EU-målet. Där regeringen, som flera har tagit upp, själva har bedömt att vi nu ser en ökning av utsläppen. Och det har ju också rådet konstaterat att det vore allvarligt och anmärkningsvärt. Så där förväntar vi oss att se då alternativa åtgärder. Men att den här planen också börjar ta sikte på 2045 och etappmålet för 2040 också. Att ge rätt förutsättningar och öka takten. Det här kommande EU-målet för 2040 har redan tagits upp. Vi diskuterade det igår med vårt europeiska systerråd och andra klimatråd i EUs medlemsstater. Och här behöver vi se en ökad debatt kring det och hur det matchar med svenska 2040-målet. Jag kan också nämna att just jordbrukssektorn kom upp, att det är dags att börja bädda för att göra jordbrukssektorn klimatneutral. Och det här är en utmaning i många medlemsstater såklart som togs upp. Vår andra förväntan, självklart mer formellt, att den ska följa klimatlagen som specificerar ganska i detalj vad den ska täcka. Att den ska redovisa i vilken grad beslutade och planerade åtgärder tar oss till de nationella och globala klimatmålen. Både åtgärder inom klimatpolitiken men också andra utgiftsområden, skriver lagen där. Metodmässigt så hoppas och tror vi att man nu har kommit längre med effektbedömningen av åtgärder jämfört med den tidigare handlingsplanen som fick ganska mycket kritik från rådet i det avseendet. Och till sist, den tredje förväntan är ju att den ska integrera de här nya EU Fit for 55-kraven och styrmedlen på ett begripligt sätt. Att det ska finnas en övergripande strategi, även om vissa såklart tekniska och juridiska detaljer kan behöva utredas vidare. Vi ser också en väldigt stor och brådskande kommunikativ och pedagogisk uppgift i att begripligt informera om den här tidslinjen vi har framför oss. Både de kommande åren men också kanske fram till 2035. Både för näringslivet självklart, men också för medborgarna. Till exempel att utsläppen från transportsektorn kommer behöva minska kraftigt redan innan 2030, med eller utan sektorsmål. Och det betyder mindre bensin- och dieselanvändning, med sannolikt högre
priser, oavsett styrmedel, skatter, utsläppshandel eller reduktionsplikt. Så här behövs mer kommunikation till samhället, ser vi. Så vi har höga förväntningar, men samtidigt börjar regeringen ju inte från scratch. Det finns en mängd underlag. Det kom många underlag för ett år sedan faktiskt. Vi kanske hade behövt ha den här debatten som efterlystes här mycket tidigare. Och det fanns underlag att diskutera vid det laget från expertmyndigheter. Och också såklart Klimatpolitiska rådet har lagt över 70 rekommendationer här sista åren. Vad som behöver göras. Så där kan man ju lyfta, kanske har vi ett systemfel också när det gäller beredningen av alla dessa förslag som kommer. Vi kan notera att IPCC pratar om en historiskt stor utsläppsminskning, en historisk samhällsomställning. Vi vet att EU Fit for 55 är EUs största lagstiftningspaket någonsin. Men har vi tillsatt historiskt stora resurser till just beredning av förslag för att snabbare kunna sjösätta dem. När det gäller styrmedelsförslagen som har lagts fram då i de här underlagen och nu senast John Hasslers rapport som vi självklart har läst med intresse, så kommer rådet återkomma med den analysen i vår utvärdering av klimathandlingsplanen som kommer i början nästa år då, förväntar vi oss. Men generellt kan vi säga att vi tycker att det är nödvändigt med en helhetsstrategi. Både att prissätta och begränsa utsläpp, att underlätta omställningen eller strukturomvandlingen, det ordet som John använder. Och att använda svensk klimatpolitik eller klimatomställning som en hävstång för att försöka påverka de globalt stora utsläpparna. Och det här med att underlätta omställning, det är något vi också har skrivit mycket om i rådet i de senaste rapporterna, och vi ser ju också att Fit for 55 har många sådana inslag just att underlätta omställningen. När det gäller inriktning så välkomnar vi satsningar på elektrifiering. Det är bra, det behövs, men vi har också pekat på potentialen när det gäller energieffektivisering, transporteffektivitet, resurseffektivitet bredare, som också andra panelister har påpekat här idag. Det finns många vinster att göra på de områdena, inte bara när det gäller utsläppen, men rena plånboksvinster, men också många sidonyttor. Till sist, när det gäller förslaget att ompröva eller uppdatera nationella klimatmål, så ifrågasätter vi hur prioriterat det är nu, givet utmaningen vi har att snabbt stänga det här utsläppsgapet. Och några generella perspektiv från oss där är väl att vi tycker att den här koldioxidbudgetkaraktären som de europeiska målen har är bra. Och det ligger i linje med att politiken inte kan välja bort 2030-målet. Så vi välkomnar europeiska mål och ser att de stärker de nationella målen och vice versa. Och jag tror att det här är en bild som också vi hörde från de här andra nationella klimatråden i Europa. Den här diskussionen pågår också i en del andra länder. Men, och vi ser att sektorsmål, det finns nackdelar och fördelar. De kan göra övergripande mål mer begripliga. De kan också agera som en slags försäkring för att kompensera dem om utsläppsminskningar i andra sektorer inte kan ske av olika anledningar. Men kanske den viktigaste frågan tycker vi då är att man behöver ha synnerligen goda skäl att om man ska ta bort mål som bygger på en bred politisk överenskommelse skapad i en komplicerad process. Och det leder till den här osäkerheten och politiska risken som flera har tagit upp. Och att satsningar och investeringar kan göras inte i Sverige utan någon annanstans. Så man kan ju fråga sig då, vad är alternativkostnaden för att sätta igång en sån parlamentarisk process och kring att utreda mål och vad är marginalnyttan då i termer av hur mycket bättre styrningen blir. Så jag avslutar där. Tack så mycket, Nina. Tack så jättemycket, Åsa. En applåd till dig får du här. Du ser inte det kanske. Josefina? Ja. Men du var ju inne på både klimathandlingsplanen och havsutredningen. Och ni kommer komma med en analys lite längre fram. Men jag blir ändå lite nyfiken på hur jackar havsutredningen in i klimatramverket?
Ja, men rådets uppgift är att dels granska handlingsplanen men också underlagen som tas in till handlingsplanen. Så att vi fick ju då, som jag nämnde, en mängd underlag för något år sedan här. Jag tror att vi hade 90 förslag från Trafikanalys, Tillväxtanalys och länsstyrelserna. Och Naturvårdsverket presenterade sitt underlag i mars, också över 60 förslag tror jag. Så att den här rapporten blir ett komplement där, och vi kommer väl att, hoppas jag, titta på också så att säga, samsynen mellan de här underlagen och var finns det samsyn kring vilka förslag och vad är nytt, var finns det olika perspektiv. Bara en fråga, hur får vi med oss svenska folket? Hur får vi legitimitet i klimatfrågan? Ja, men det är en jätteviktig fråga som har lyfts här, och jag kan också säga att för de andra klimatråden och i andra länder så är det precis samma frågeställning som många brottas med. Och jag tycker här också som samhällsvetenskaplig forskare är jätteviktigt här att ta fram så att evidensen. Vad ger den här legitimiteten? Vad kan vi lära oss från forskningen? Så jag har börjat föra samtal också med forskare. Jag pratade till exempel med Sverker Jager som är en av Sveriges ledande forskare på social acceptans. Och han pekar ju på tre saker, om jag minns rätt, det här får Sverker själv fördjupa. Men att det handlar om kompensation på olika sätt. Det kan vara lite trixigt kanske i ett land som Sverige där vi generellt inte öronmärker intäkter från avgifter och skatter. Det handlar om delaktighet, hur folk får vara med och tycka till om nya förslag innan de införs, kanske efter en pilotfas. Man ser att den här dimensionen av procedurell rättvisa faktiskt kan ersätta för fördelningseffekter som folk kanske hade motsatt sig till annars. Då. Så att delaktighet är viktigt. Och till sist kommunikation, och det här återigen är en stor utmaning vi ser nu, inte minst också då i ljuset av all EU-lagstiftning, att ha ett samtal med medborgare om de här förändringarna som kommer ske på lång sikt och inte ha bara det här väldigt kortsiktiga perspektivet. Vilket otroligt viktigt perspektiv, och jag hoppas kunna få läsa mer om det i en rapport som kommer. Åsa. Tack. Ja, tack så jättemycket, en applåd igen. Tack att du var med på länk. Och då vill jag bara säga det att eftersom politikerna på länk så kommer vi korta företagen igen och sen plocka in politikerna. Så ungefär bara säger det till bordet här borta. 25 över så kommer politiker in, så vet ni om det. Och då får de också kommentera på alla andra på Hasselrapport och så vidare. Men då tar vi upp företagen igen. Snabbt. Ni ska nämligen bara få säga att vi måste få lite energi i det här. Det är eländigt i världen. Ni har fått ett ganska trevligt uppdrag. Ni ska nämligen berätta vilken er största åtgärd är som ni gör idag eller kommer göra. Som rejält minskar utsläppen till 2030. Det är liksom go for it. Och nu ska ni inte vara blyga. Så, vi börjar med Ål. Ja, du får köra fler, och du får börja, Alarik. Och du har en... ja, tack för det. Ja, nej, men jag tror att det största, vi gör många olika små saker och så vidare. Va? Men jag kan dels nämna att hela det här klimat- och hållbarhetsarbetet är fullt integrerat i vårt arbete på Lantmännen. Det är helt integrerat med våra affärsstrategier. Det är en viktig del, och att detta är viktigt för alla som arbetar hos oss. Det övergripande allra viktigaste som vi gör, det är att vi ökar produktiviteten i jordbruket hela tiden. Mats tror jag, som nämnde resurseffektivitet tidigare. Alltså mer utifrån de insatserna vi sätter in i form av drivmedel, arbete, areal, mineralgödsel och så vidare. Och där är det en effektivitetsökning som ska till. En resurseffektivitetsökning. Produktivitet, och det kanske är på många olika sätt, men jag skulle vilja lyfta fram ett särskilt område, och det är växtförädling. Det pratas för lite om växtförädling i Sverige, tycker vi. Där finns en enorm potential i det, och där borde vi satsa mycket mer. Vi satsar 100 miljoner kronor per år från vår sida, och vi har ett av världens bästa växtförädlingsprogram, skulle jag säga, huvudsakligen baserat i Svalöv. Har vi funnits i 150 år. Där finns en stor potential, och där kan vi hantera väldigt många av de här frågorna. Där sker en väldigt stor utveckling nu vad gäller att kartlägga genom. Vi har en digitalisering i detta, precis som överallt annars. Vi kan alltså utvärdera hur olika
växtförädlingsmetoder sker utan att behöva odla plantorna. Vi kan modellera det helt enkelt. Och förhoppningsvis så får vi nu den här CRISPR-Cas-metoden så att vi kan använda den snart. Va? EU har ju nu börjat en revidering av lagstiftningen. Så att det är en 13-åring varför det här är bra för klimatet? Ja, vi får en högre produktivitet så att vi får alltså ut, dels har du ett fast utsläpp per hektar till exempel, pratar vi växtodlingar. Så oavsett vad du gör, hur du odlar så har du ett visst utsläpp av växthusgaser. Om du då kan producera mer vete per hektar så får du ju ett lägre utsläpp per ton vete. Och sen så kan vi få en mycket högre effektivitet. Vi har ju några stora punktkällor här och det är dels drivmedel. Och då kan vi få mer skörd. Man behöver plöja lika mycket oavsett om man producerar 5 ton eller 10 eller 15 ton per hektar. Vi får ut mer vete per liter drivmedel. Och sen så har vi också kväveutnyttjandegraden. Den andra stora punktkällan vi har är ju produktionen av mineralgödsel, kväve. Och kan vi få ut mer ton per kilo kväve vi stoppar in så ökar vi då klimatnyttan med jordbruket. Okay. Så att hela den här frågan med precisionsjordbruk och systematiska långsiktiga satsningar på forskning och utveckling tillsammans med branschen. Det tror jag är övergripande, kanske det allra viktigaste. Sen så har vi en massa andra detaljer under detta så att säga. Vi har initiativ, klimat och natur som jag nämnde tidigare är sådant. Jag klipper dig där. Ja. Tack så jättemycket, Alarik. Swedbank, Fredrik. Härligt. Jag går på samma tema som jag var på tidigare. Ska jag säga växtförädling? Nej, men fantastiskt intressant och viktigt. Men så här är det ju. Vi är en bank återigen då med 7 miljoner privatkunder, 600 000 företagskunder. Men vi har nästan 80% av vår balansräkning som ligger mot fastigheter. Och vår superkraft är ju vår distributionskraft. Så vi har funderat på hur kan vi bidra med som allra mest nytta. Och vi ser ju potentialen just i det byggda beståndet i våra fyra hemmamarknader. Så jag agerar ju inte bara här i Sverige utan Estland, Lettland och Litauen också. Vi ser enligt det arbete vi har gjort under förra hösten att det finns potential att frigöra 50 terawattimmar bara genom att applicera existerande teknik i det byggda beståndet. Och det här innefattar ju då mindre bostäder, fastigheter men också större sådana. Den här potentialen förstår vi inte varför samhället inte agerar på. För det här kan ju ge reella effekter redan nästa kvartal. Och det blir bra för våra kunder, för deras planböcker, för deras kassaflöde och kanske för deras balansräkning också i slutändan. För energipriserna, ja, de må vara låga idag, men vi vet också hur det kan se ut imorgon och volatiliteten i energipriserna riskerar att bestå. Så det blir viktigt för den finansiella hälsan för våra kunder och för bankens risk. För vi är en systemviktig aktör med ett lågriskmandat från myndigheterna. Så vem vet vad som händer med framtida värderingar av fastigheter? Och det kommer att påverka människor och många företag. Och den aspekten måste vi ta in här. För lyckas vi inte med det så blir det heller inte inkluderande. Energieffektivisering. Yes. Det är den stora grejen. I det byggda beståndet. Ja. Glöm inte det. Och allt vi frigör, det trycker ju mot transportsektorn, stålet eller vad det nu än må vara som vi faktiskt behöver energin bättre i. 50 terawatt, det är inte att leka med. Tack så jättemycket Fredrik, Swedbank. Då går vi till Lina på HK-Skan. Varsågod. Tack så mycket Nina. Tittar vi på vår värdekedja på HK-Skan så är 99% av klimatutsläppen relaterade till värdeproduktionen. Så vårt fokus ligger ju såklart därför på att ställa om jordbruket. Att hjälpa jordbrukarna med mer klimatsmart teknik och omställning på gården helt enkelt. Och hur gör vi det då? Jo, för 4 år sedan så startade vi Gårdsinitiativet som är ett initiativ för att skapa ett momentum ute på gårdarna i Sverige. Vi har idag 6 000 bönder som levererar råvara till oss. Både till kött- och skärkråvara men också en del till vegetariska måltider. Och går man med i Gårdsinitiativet så gör vi först en klimatberäkning på gården för att sedan se hur kan vi hjälpa till med olika åtgärder att minska klimatutsläppen då, men också öka miljöfördelarna. Som jag var inne på tidigare så kan vi inte bara titta på klimataspekterna när vi pratar jordbruk utan vi måste också ta in djurvälfärdsperspektiven.
Vi måste ta in andra ekosystemtjänster, för annars riskerar vi att hamna väldigt snett. Skulle vi bara driva på för en minskad klimatpåverkan inom djurhållningen, ja, men då kanske vi landar i att vi ska ha djur som växer väldigt, väldigt fort och kanske inte mår bra i slutändan. Så att vi har med oss djurvälfärden i det här arbetet också, det är A och O för oss. Alarik nämnde ökad produktivitet. Det är jätteviktigt för hela jordbruket. Ökar vi produktiviteten, då ökar vi hållbarheten. Men det finns också möjligheter här att också öka kolinlagringen. För har man en hög produktivitet, hög skörd och en också god jordhälsa med ökad mullhalt i jorden, då binder vi också ner kol i marken. Och här ser vi faktiskt att djuren har en viktig roll att spela i samspelet mellan växtodling och djurhållning. Använder vi gödsel från djuren på åkermarken, då ökar mullhalten i jorden och vi ökar kolinlagringen. Varför är mullhalten viktig? Mullhalten är ju ett tecken på hur mycket kol som har lagrats i marken. Så mäter man mullhalten så får man också en indikation på hur mycket kol som finns där. Och det här är ju svårt alltså. Det finns ingen riktig teknik idag som vi kan använda för att mäta det här på ett effektivt sätt. Så här jobbar ju vi också med utveckling av sådana instrument. Kan vi se kurvan när det gäller HK-Scans utsläpp på så här när det gäller kött och så vidare? Ja, men vi har redan minskat utsläppen med 76%. Men vi vill ju mycket mer. Vi har ett mål att vi ska minska utsläppen med 20% på gårdarna till 2030. Mm. Så vi ser att många gårdar har kommit långt, men det finns också väldigt många som släpper efter. Ja, vi har varit på ett otroligt inspirerande besök, hela Haga-gänget på Hallagård. Och otroligt inspirerande att se vad man faktiskt kan göra, bara när det gäller grisar till exempel. Otroligt spännande. Jag tackar dig där, stor potential. Vi lämnar över till Katarina på Prim. Kill it, vad är det ni bidrar med till 2030? Jag vet att 2035 är viktigt också. Men jag måste säga 2035, för där har vi ändå satt vårt mål om att bli klimatneutrala i hela värdekedjan till 2035. Och det innebär ju att vi inte bara ska minska våra egna utsläpp till noll från våra industrianläggningar, till exempel med hjälp av koldioxidinfångning, men också att vi tar ansvar för hela värdekedjan, det vill säga när man är ute och kör på våra produkter, oavsett om det är till lands, sjö eller flyg. Så det handlar ju om att vi då bygger om våra anläggningar och logistikkedjor till att kunna hantera förnybara drivmedel, och att vi då kommer producera förnybara drivmedel till transportsektorn då framförallt. Och vi jobbar också förstås med våra stationsnätverk där vi rullar ut elladdning till både tung och lätt trafik. Så det finns förstås också med i vår omställningsplan. Men det skulle ta upp här var i närtid vårt största bidrag. Och då skulle jag vilja nämna den anläggning som vi kommer då ha klar nästa år i Lysekil. Som vi har byggt om. Vår strategi är att bygga om våra anläggningar då till att hantera förnybara drivmedel. Det är stora projekt. Ett står då klart nästa år. Och då kommer vi ha 1 miljon kubik till förnybara drivmedel för vägtrafiken. Som då kommer kunna minska utsläppen med 1,7 miljoner ton koldioxid per år. Och det är ju fantastiskt om man tänker sig vägtrafiken. Magnus, du kanske har sakta siffror på vad det är, men det är knappt en tiondel eller någonting av vägtrafiken i Sveriges utsläpp. Om jag inte kanske mer än så till och med. Så det är ju fantastiskt att vi kommer ha en egen produktion i Sverige från oss på 1 miljon kubik till. Alltså en och en halv ungefär då kommer vi ha här inom kort. Nu är det ju så att som John har meddelat där så får vi förmodligen då exportera den utomlands. Men och det tycker jag i och för sig i klimatperspektiv inte är så bra. Men ni jobbar för att låta oljan stanna i marken och så använder den gröna delen. Oljan, råoljan vill vi ju fasa ut helt, så det är ju en del i den här strategin att vi bygger om våra anläggningar. Då puttar vi in förnybar råvara och sen så fasar vi ut den fossila. Så slutändan så ska vi ju inte ha fossila råvaror. Där vi håller den här, för vi måste släppa in politikerna. Men jag vill bara att du ska skicka med en sak här. Ja. Ni ska alla få det och ni får ungefär 10 sekunder. Vad är det viktigaste för att ni ska lyckas med era utsläppsminskningar i närtid? Vad är det viktigaste? Du får typ 2-3 ord på att säga det, så skickar vi laget runt här.
Men jag skulle vilja säga den här stabiliteten. Det får inte vara så tvära kast i politiken. Det måste finnas en långsiktighet och tydlighet från lagstiftaren i Sverige. EU, vi är en internationell aktör, så vi vill helst att det ska vara regelverk över hela världen som styr oss. För vi är väldigt compliance-drivna. Vi rättar oss efter det som gäller helt enkelt. Men i Sverige är det nu rörigt. Så vi vill gärna ha stabilitet, tack. Långsiktighet. Stabilitet långsiktigt, Katarina. Tack, Elina. Ja, men jag kan ju bara instämma i det. Långsiktighet, stabilitet, så vi vet hur vi ska styra våra investeringar. Det är ju A och O. Men jag tycker också att vi ska se möjligheterna som faktiskt finns här med synergier. En ökad fokus på hållbarhet minskar också vår sårbarhet. Mm. Så att vi tar det perspektivet också med oss här. Bra, tack Elina. Fredrik? Långsiktigheten driver ju något perspektiv våra kunders vilja att göra investeringar och vi möjliggör dem. Men jag tror huvudargumentet här från min sida är ju någonstans att vi håller på att försöka skapa en möjlighet för mänskligheten att vara kvar på planeten. Mm. Och därför är insatserna för en social acceptans helt avgörande. Så mer av det. Mm. Det är vår nionde viktigaste punkt i Stora Kliv. Varsågod Alarik. Två saker. Mycket stora långsiktiga satsningar av forskning och innovation riktat mot jordbruket och livsmedelsproduktionen. Det är A och O. Vi har en forskningspolitisk gång. Och med det där. Och det andra är att vi kan producera grön mineralgödsel i Sverige. Vi har ett projekt där vi finns med tillsammans med det spanska företaget Fertiberia. Vi vill anlägga en stor anläggning upp i Norrbotten, köra den grön el. Och då kan vi faktiskt minska utsläppen med 2,4 miljoner ton. Wow. Är du? Men där är ett bekymmer då att det är en lång kö till den där elen och då vill vi konkret att det faktiskt är så att man väger in samhällsnyttan och vi menar på att kvävet är nyttigt för att producera mat här i landet och att man kan ha det som ett kriterium i hur man fördelar el och eluppkoppling. Tack. Ni klipper här nu Alarik, Fredrik, Elina, Katarina och jag vet att de vill säga mycket mer alla men en applåd till gänget för att vi vill få in politikerna. Tusen tack. Och nu med anledning av att det har varit lite till och från så går vi över till politikerpanelen. Eller vad säger Josefina? Yes, vi har Rickard Nordin på plats, riksdagsledamot Centern. Jag såg att ni ville applådera nu så här. Så att det är, och vi har med oss tre stycken politiker på nätet här. Så vi hoppas att de dyker upp. Och Anna-Karin Zetterberg. Riksdagsledamot som vi annonserat kan inte vara med, men det är Jytte Guteland. Hon är riksdagsledamot och hon har också suttit i EU-parlamentet. Jakob Dalunde, EU-parlamentariker. Sa jag att Jytte Guteland var socialdemokrat? Då säger vi det också. Jakob Dalunde, EU-parlamentariker, Miljöpartiet. Han är också med på länk. Jakob, vi ser dig, vad trevligt. Och Martin Kinnunen, riksdagsledamot från Sverigedemokraterna. Vi ser dig också. Ser vi Jytte Guteland? Ja, det gör vi. Hör ni mig? Ja. Ja, men Jytte, hej. Då säger vi hej. Och hej Martin Kinnunen. Hej. Det funkar utmärkt. Och hej Jakob Dalunde. God morgon. Ja, och hej Rickard. Han står här. Vad bra, jag vet ju att ni har utskottsmöte klockan 10. Så att, men vi har ställt en fråga till er alla. Och... Vi kommer avsluta med dig, Rickard, för att vi måste få det här nätet att funka. Nu är de där, de är ju så glada. Vi ser Jytte, så Jytte får börja. Vi har ställt frågan till er. Vilka framgångar behöver vi se till 2030? Varsågod, Jytte Guteland. Och vi har tiden här också. Ja, tack så hemskt mycket att jag får delta och... ersätta Anna-Karin den här gången, men det är också väldigt roligt att få göra det och det har varit väldigt intressant morgon här med bra genomgångar det vi har hört och där kan jag ju svara på frågan, men jag hade gärna sagt något om utredningen också, Hasslers utredning, men från vårt perspektiv och mitt perspektiv så tänker jag att det är väldigt viktigt att Sverige klarar av sina åtaganden både när det gäller lagstiftningen men också den målen. Där kan jag också säga att i förhållande till Hasslers utredning så skulle jag ju säga att vi är mer positiva till att det blir en växelverkan mellan svenska mål och EU-mål. Och det har ofta fungerat väldigt bra. Det finns länder man kan peka på som har gått före.
Så det tycker jag är viktigt, att vi lever upp till målen men också säga, komplettera dem på områden där det behövs. Och transportsektorn är ju en akilleshäl, och därför tycker jag att det är intressant det som Hassler säger om att gå före där när det gäller transportsektorn och EU ETS 2. Sen så tycker jag också att det här valet måste nämnas på ett sånt här seminarium, alltså att det är EU-val nästa vår. Det är ju inte så att Fit for 55 är någon slags slut på resan, utan det är ju en god start. EUs klimatpolitiska råd pekar ju ut att vi faktiskt behöver göra ännu mer om man tittar på vad vi behöver vara till exempel då 2040. Så 2040-målen är jätteviktiga, och EUs klimatpolitiska råd säger ju att vi behöver spänna bågen ytterligare och med en reduktion på 90-95% och inte 80, eller under 80 som vi ser ut att hamna om man följer den utsläppsbana vi har nu. Så det är viktigt att det blir en ambitiös klimatvalrörelse i vår, och att vi diskuterar 2040-målen och att Sverige får en position där, men också våra Europaparlamentariker får det. För att nämna några saker. Sen skulle jag gärna, om jag hade haft all tid i världen också, diskutera vilka delar av EU ETS som nu behöver konkretiseras ytterligare i en uppdaterad hållbar version för nästa mandatperiod. Och jag tror till exempel att finansieringen är väldigt viktig där. Privata investeringar, ja, och offentliga. Tack. Ja, tack så jättemycket, Jytte. Vi kommer komma tillbaka, men vi släpper in Martin Kinnunen, riksdagsledamot Sverigedemokraterna. Samma fråga till dig. Vad behöver vi se fram till 2030? Jag tror att vi behöver se ganska mycket, men om jag ska ta fasta på någonting utifrån diskussionerna här, så är det ju legitimiteten och den folkliga förankringen, att det är helt avgörande. Och det är ju på något sätt fascinerande att höra det nu, för att det var ju ingen som frågade väljarna vad man tyckte om att Sverige förhandlade till sig något som kräver att Sverige måste göra något som inget annat land måste göra, eftersom vi i princip straffas för att vi har fasat ut den fossila uppvärmningen från fastighetssektorn. Och det gör ju att vi då ska tvingas göra något som ingen annan behöver göra. Det jag tycker är intressant att titta på, det är ju elektrifiering såklart. Det är ju grundläggande, det är också den långsiktiga omställningen av transportsektorn. Där finns det ju en tydlig win-win. Jag tycker också att det är viktigt att titta på lantbruket. Lantbruket kan inte ta fler kostnader, utan tvärtom så måste kostnadstrycket minska. Här finns det ju stor oro för vad farm to fork på EU-nivå kommer leda till. Väldigt mycket tyder på att det istället kommer styra mot minskad produktion. Jag tycker det är positivt att det börjar talas mer om växtförädling. Det här har ju varit extremt tragiskt egentligen på EU-nivå, att trots den kompetens som finns i Europa och i Sverige framförallt, så har vi inte haft de möjligheterna att utnyttja det här instrumentet. Istället styr man istället mot ekomat, vilket i princip då skapar ineffektivitet när det handlar om att producera mat, så att det är också en stor oro. Men om det är något jag ska trycka på, så är det väl just folklig förankring, demokrati, för att jag är med på många sådana här seminarier. Jag tycker att det är intressant att lyssna på, men perspektivet från det som väljarna ger oss är faktiskt de vi jobbar för, och väljarna är ju både företagare, storföretagare, småföretagare och det är också anställda människor. Det perspektivet missas ju. Nu vill man skapa en legitimitet för någonting som de här väljarna egentligen aldrig blev tillfrågade om från början. Det finns ett allvarligt problem här, och riskerna för backlash är stora, skulle jag vilja säga, i Europa. Och det vore ju tråkigt. Det vore ju bättre om man kunde jobba tillsammans med människor när man minskar utsläppen. För att jag är lika committed för att minska utsläpp som alla andra. Mm. Tack. Tack. Martin, vi kommer tillbaka till dig också. Jag kan bara säga att till Helena Storckenfeldt som skulle varit med, vi fick besked från henne att hon är sjuk tyvärr, och vi har också sökt folk, personer på ledande positioner i regeringen också för medverkan och fått nej därifrån. Vi går över till Jakob Dalunde, Europaparlamentariker, Miljöpartiet. Samma fråga, vad är det viktiga framgångar fram till 2030 som du vill se, Jakob? Först vill jag säga att jag välkomnar verkligen fokus på utsläppsminskningar i närtid. Jag är lite bekymrad över att så pass mycket av den politiska debatten handlar om ensidigt utsläppsminskningar i framtiden.
Om man skulle bygga ett kärnkraftverk exempelvis så blir det klart först om 20 år och kan därmed eventuellt bidra till utsläppsminskningar. Så därför måste vi fokusera också på utsläpp i närtid eftersom att det är ju koldioxidkoncentrationen och därmed de ackumulerade utsläppen som avgör klimatförändringarna. Planeten bryr sig inte om att vi sätter upp liksom socialt konstruerade etappmål i framtiden och så tänker vi att vi ska ha låga utsläpp då. Det som spelar roll är hur mycket utsläppen ökar tills dess. Och då är ju såklart elektrifiering en väldigt viktig del i den omställningen. Men vi måste komma ihåg att även om vi skulle ha 100% elbilsförsäljning, 100% ellastbilsförsäljning, och vi låter säga att vi skulle bara sälja flygplan som går på vätgas eller batterier, även då så har vi så pass mycket fordon som rullar på våra vägar, på våra hav och i våra skyar som i dagsläget drivs med fossilbränslen. Att det blir ändå så att vi inte når våra klimatmål om vi inte drastiskt minskar utsläppen från liksom existerande fordonspark. Och det är därför det är så pass angeläget att vi har politik som minskar de utsläppen, som exempelvis koldioxidskatten, som att sätta ett mer kraftfullt pris på flygets klimatpåverkan, på sjöfartens klimatpåverkan, som vi nu visserligen gör i EUs utsläppshandel, men det är fortfarande otillräckligt. Det är fortfarande inte i linje med Parisavtalet. Och då menar jag att Sverige som ett av världens rikaste länder och noterbart störst acceptans för grön omställning, som man inte ska förringa, bör ta ett större ansvar. Så därför menar jag att Sverige bör överprestera det beting som EU sätter, eftersom att EU-målen är ju kompromissade med alla EUs medlemsländer. Och Sverige bör inte bara möta sitt EU-beting utan även överprestera det. Tack Jakob. Rickard, du står här med oss. Du ska ta micken dessutom. Samma fråga till dig. Vad är det vi behöver se fram till 2030? Vilka framgångar? Men jag tror att vi måste börja med att bestämma oss. Så vill vi göra det här på riktigt? Vill vi se det som en förutsättning, inte bara för att nå klimatmål, utan för att ställa om AB Sverige för konkurrenskraft, för investeringar, för innovationer? Men då finns ett antal saker som vi verkligen måste göra. För det första så behöver vi ha modiga, trygga, rakryggade och långsiktiga politiker. Det gör ju också att vi kan ju inte heller börja diskutera klimatmålen en gång till om EU-målen är bättre eller sämre, eller hur vi ska definiera om det. För då får vi hela den diskussionen en gång till. Alltså, om de nu är någorlunda likvärdiga, men det bästa, och det har jag hört från ganska många, är att kombinationen av svenska och EU-mål är ju starkare än de enskilda var för sig. Därför behöver vi inte diskutera vilken av dem som är bäst. Det är bara att fortsätta. Jag tror att vi behöver en färdplan för AB Sverige. Då handlar det om en snabb utbyggnad av elsystemet. Sätta planeringsmål snarare än att peka ut enskilda teknikslag tillsammans med effektiviseringar och lagring och flexibiliteten. Det handlar om halverade tillståndsprocesser. Då får vi börja mäta till att börja med. Så alla pratar om halvering, men från vad då? Inget företag hade satt att vi ska sälja dubbelt så mycket, men vi vet inte vad vi sålde från början. Nyckeltal är ju givande för att också driva på. Vi behöver se till så att, som Jakob var inne på, det räcker inte med elektrifieringen. Biodrivmedlen är helt avgörande. Jag har en beskattning på biogas nu som är helt vansinnig. Hade den varit på bensin eller diesel så hade det varit ramaskri. Nu låter man det rulla på. Och vi har biodrivmedel, så skriver John i sin rapport också, att ja, men här måste vi börja producera i Sverige. Och det är faktiskt bättre att importera slaktrester från Tyskland än fossil olja från Saudiarabien och Ryssland. Det är helt avgörande att vi faktiskt börjar göra saker i Sverige, men att vi också ser till att skilja på de sakerna. Det är ganska stor skillnad ur ett säkerhetspolitiskt perspektiv. Och det är också någonting vi får med. Att inte bara prata klimat vill jag göra till 2030. Jag vill ha med säkerhetsperspektivet, arbetsmarknaden, innovationerna, alla de sakerna som också driver Sveriges anseende i världen. Det här är internationell politik på stor nivå. När vi bara reducerar sig till klimat och social acceptans, vilket är vansinnigt därför att vi ska inte acceptera det, vi ska vilja göra omställningen. Kommunpolitiker ska ju tävla om vindkraftverk på samma sätt som man tävlar om batterifabriker. Det är min målbild till 2030. Det är så vi på riktigt ställer om och får med oss väldigt många människor på köp. Det här är arbetsmarknad och jobb och företag och allt annat också. Förutom utsläppen som kommer sänka. Tack Rickard. Ja, helt kort. Vad är risken med att inte ha kortsiktiga mål?
Alltså, grejen är ju det att titta på vad företagen säger, så är det de kortsiktiga målen som driver utvecklingen. Därför att 2045, det är långt bort för ett företag. Det är jättelångt bort för en politiker också. Men 2030, det är ju faktiskt nästa mandatperiod. Det gör ju att man faktiskt vågar ta investeringar, att man kan göra saker. Och från politiken så känner man ju ett riktigt ansvar. Det är ju tydligt varför man nu då vill prata om att slopa vissa av de här målen. För att man ser att ja, men vi kommer inte klara dem. Och då istället för att jobba lite hårdare, vilket jag tycker är rimliga, så pratar man faktiskt om att då förändra eller slopa dem istället. Så det är ju helt avgörande för, både för ansvarsutkrävande, men också för att civilsamhälle och företag och alla andra ska veta vart vi är på väg. 2045 är alldeles för långt bort. Och såklart då, rent utsläppsmässigt, så är det ju vägen till målet som är relevant, ackumulerade utsläpp. Det är ju inte när vi når netto noll, utan hur vi når netto noll som är det viktiga. Innan vi släpper in er på länk där, så ställer jag frågan, för jag vet att du behöver springa tidigare, för de är redan på plats i stort sett, några av dem som ska vara med på mötet. Men om vi inte klarar EUs klimatmål och våra utsläpp ökar, vad är strategin för att hantera den här situationen från Centerns sida? Alltså, grejen är ju att med våran politik och så som jag vill, så ska vi ju nå målen. Alltså, det är ju inte vi som har lagt en budget som ökar utsläppen med upp till 10 miljoner ton. Och det intressanta här är att gör vi det inte i transportsektorn? Och där vet vi att koldioxidskatter är det mest effektiva. Det verkar finnas sådär acceptans för. Näst mest effektivt är ju biodrivmedel och reduktionsplikten. Så säger ju Riksrevisionen själv, och sen någonstans ganska långt bort kommer laddstolpar. Alltså, löser vi inte det här så kommer det bli förbaskat dyrt. Slutsatsen är ju bara, löser vi inte, då får vi betala pengar till EU eller möjligtvis till någon annan medlemsstat i bästa fall. Det skapar ju inte jobben och företagen här. Sen gör ju det någon annanstans, och då har vi förlorat på vägen. Då betalar vi pengar helt i onödan. Om du hade stått och modererat, vilken fråga hade du velat att vi hade ställt till John Hassler? Ja, men då hade jag velat fråga, John pratar själv om långsiktighet, samtidigt som man inte tycker att vi ska ha reduktionsplikten som ju gav långsiktighet, samtidigt som man tycker att man ska se över åtminstone transportmålet som ju ger långsiktighet. Alltså, det är lite svårt att säga att vi ska både ska ha långsiktighet och de saker som har funnits långsiktighet om, vill man inte ha kvar. Jag har lite svårt att få ihop den. Och det sista kanske är att man pratar om ett hack i kurvan på biodrivmedel. Så utbud och efterfrågan är ju ganska egalt i ekonomisk teori. Minskar man efterfrågan radikalt på biodrivmedel, det är klart att det utbudet inte kommer komma. Du får lyssna in sändningen på nätet sen för att höra svaret från John. Men då går vi, tack så mycket, och spring nu, så behåller vi våra politiker som är här på sidan. Ska du fortsätta med samma fråga? Jag vet inte, jag hade några uppföljningsfrågor där förutom den, tror jag. Men jag vill gärna höra svar från andra politiker också kring den här frågan om kortsiktiga mål. Vad är riskerna där? Är ni? Får man börja? Nej, Gytte. Jag vill börja med Gytte, precis. Jag vill se dig i skärm. Gytte får gärna börja. Ja. Nej, men egentligen så tycker jag att det är lite synd att det blir en sån, någon slags infekterad debatt om svenska eller EU-mål. Jag tror precis som Rickard att de kompletterar varandra. Jag tycker inte heller att jag blir inte jätteupphetsad av den här debatten egentligen. Jag tänker att jag är mer upprörd över om Sverige inte når målen till 2030. Men de här debatterna, jag vet inte, de tar lite siktet ifrån det som ska göras. Och det kanske är det som blir syftet. Jag tror regeringen tycker det är ganska bekvämt att vi ägna tid åt det här. Och det kan ju också vara så att om man tar bort 2030 målet för transporter, så får man också en lite lösare debatt och det blir möjligt att börja diskutera målen för 2045 också. Och det vore ju väldigt negativt om Sverige inte ger före där, eftersom vi behöver länder som går före om vi ska klara EU som helhet. Så att risken är väl att det blir liksom ett fokus i diskussionen som gör att det här arbetet försinkas och att det går långsammare. Och det är väldigt negativt för klimatet. Ja. Men sen har ju Hassle sagt många bra saker också. Jag menar, det hinner vi inte med just nu. Och sådär. Ja. Så man vill berömma den delen. Ja. Ja, men det är bra. Det tycker jag har kommit fram. Tack, Gytte. Ska vi gå över till Martin? Tack. Tack. Exakt vad var frågan? Vad är riskerna med att inte ha kortsiktiga mål? Jag ser väl inga särskilda risker med det, ärligt talat. Får jag ställa en fråga? Hur vill ni i Sverigedemokraterna göra för att se till att de svenska ESR-utsläppen minskar och kolinlagringen ökar på det sättet som EU-lagstiftningen kräver?
Det är ju EU-rätt, så att vi ska ju naturligtvis försöka bidra till att uppfylla det. Jag ser väl nyckeln där är ju att utnyttja flexibiliteten till andra länder, så att vi måste ju göra något vi inte gjort förut. Vi får försöka sluta bilaterala avtal med andra länder. Det tror jag är det mest effektiva sättet att uppnå detta. För vi ska komma ihåg att vi hade inte haft ett regeringsskifte om det inte hade varit på grund av ett raseri mot en extrem svensk reduktionsplikt. Att då besluta den här mandatperioden om styrmedel som räknar upp priset vid pump, jag menar, det är inte politiskt möjligt som jag ser det. Och jag kan tycka att Hasslers utredning är reko. Han gör jobbet bra. Jag är själv nationalekonom i grunden. Jag tycker om utsläppshandelssystem. Men jag ser ju enorma politiska utmaningar och även tekniska utmaningar vad gäller de olika former av kompensation och sånt där som ser jättefint ut i en graf och så. Det blir inte lika bra i verkligheten, tyvärr. Kommer det vara tuffa förhandlingar kring ett nationellt utsläppshandelssystem? Jag vet inte om vi ska ha förhandlingar om det, utan det återstår att se. Sverigedemokraterna är alltid en god förhandlingspartner och jag ser väl att vi har liknande målsättningar från de andra partierna i regeringsunderlaget. Jag tycker vi har bra diskussioner kring klimatpolitiken så som det är idag i alla fall. Jag vet att du och Gytte ska springa iväg på möte här, så jag säger tack så länge till er. Ifall, så går vi över till Jakob. Varsågod. Ja, men tack så mycket. Och det är ju verkligen angeläget att vi minskar utsläppen i närtid. Och då är det ju framförallt bilar, lastbilar, sjöfart och flyg som vi har liksom rådighet själva att agera för att minska de utsläppen. Utmaningen ligger ju framförallt på fordonssidan för vägtrafiken, att vi har vissa utmaningar med den sociala acceptansen. 70% av svenska folket tycker att det är för dyrt att köra bil. Och då tror jag att vi måste inse att vi har i någon mån, kanske inte nått vägs ände, men att vi kan inte bara jobba så ensidigt med rent nationella styrmedel som slår lika hårt över hela landet, utan jag tror att de delar av Sverige där omställning är lättare behöver dra ett tyngre lass, alltså våra städer. Att vi behöver jobba mer med parkeringspolitiken, trängselavgifter, behöver jobba mer med att bygga ut laddstationer och satsa mer på kollektivtrafik och därmed se till att det finns mer utsläppsutrymme för de delar av samhället där omställningen är svårare. Det tror jag är mest angeläget att göra nu i närtid. Tack. Vi tackar er, Martin, Jakob och Gytte och Rickard som var med. Men applåd. Otroligt bra, otroligt viktig dialog. Vi vet att klimathandlingsplanen kommer runt hörnet. Vi fick höra att den kommer i slutet på november. Det är otroligt viktigt för företagen. Det är viktigt för hela samhället. Vi kommer gå in i en avrundning här nu. Jag skulle be Anders Wikman komma fram och också Ola Alter, kanslichef på Klimatpolitiska rådet. Anders Wikman, tidigare ordförande i Miljömålsberedningen. Vi skulle, och Ola Alter, varsågod, komma upp här som också kanslichef på Klimatpolitiska rådet. Vi har faktiskt en fråga till dig, för vi har ju faktiskt ett ramverk och du var med och förhandlade fram. Och vi har ställt en fråga till dig om dina reflektioner kring faktiskt att vi hade 7 partier som var överens och i det läge vi är i just nu när vi diskuterar med klimatmålen på det här sättet. Alltså, ett, två. Jag tycker jag håller med Alarik om att det har blivit väldigt rörigt. Och det här att ett antal partier hoppade av den 7-partiöverenskommelse som vi hade, som vi jobbade väldigt intensivt med 2015, 2016, 2017. Det är ju naturligtvis väldigt beklagligt, för det gör att den här långsiktigheten som var syftet med den överenskommelsen, den naggas ju i kanten. Och det har vi ju fått många exempel från företag kring hur allvarligt det är. Frågan är, kan man överhuvudtaget lita på den här typen av långsiktiga överenskommelser efter detta? Så det tycker jag är det första. Det andra är att jag tycker att det är imponerande att John Hassler på lite drygt 100 dagar har lyckats med en sån här rapport. Och det är mycket som är bra i den. Jag tycker att det här att peka på ett sammanhållet ansvar. Det här är ju horisontella frågor, inte vertikala frågor. Man måste ta systemperspektiv. Det här att lägre priser generellt, det är fel väg att gå. Och det hade ju varit möjligt, för att nu replikera på Kinnonen, det hade ju varit möjligt att rikta stöd till de som är
särskilt utsatta av höga drivmedelspriser. Det hade varit väldigt enkelt i vår digitala ekonomi. Det här med socialt stöd, jätteviktigt. Och det jag tror vi skulle lägga till där, det är faktiskt en bred folkbildningskampanj. Därför jag tror människor behöver förstå vad det här är frågan om. Och i den folkbildningskampanjen ska också ingå att det inte bara är kostnader, utan faktiskt vi har en jäkla massa nyttor. Men engelsmännen talar om co-benefits. Alltså när vi minskar utsläppen i en stad så får vi renare luft. När vi minskar trafiken på en gata får vi mindre buller, etc. etc. Alltså det finns så många sådana saker som måste lyftas fram. Elektrifiering, jättebra. Det här att hastigt peka på vindkraft. Att kommunerna som bygger detta bör få en ersättning. Det är jättebra. Elektrifiering, det här är lite grann en käpphäst. Men jag vill bara säga att det som jag förbluffas över, det är att vi inte har någon debatt om att regeringen ska sätta 400-500 miljarder kronor i ett jättestort nytt kärnkraftprogram utan att tala om hur, var, vilka reaktorer och utan att titta på vad ser en alternativ elframtid ut. Hur ser den ut? Jag jobbar mycket med människor som Bosse Normark, Filip Jonsson och andra, och de säger vi har en fantastisk utveckling när det gäller flexibilitet, när det gäller batterier, när det gäller nya teknologier. Vi kommer inte behöva alla de här reaktorerna. Vi har inte ens en debatt om det. Och det tror jag är jätteviktigt. Sista. Sen tror jag att det också är väldigt viktigt att se att generella styrmedel är jättebra. Men det behövs, och det har ju Hassle varit inne på, det behövs strukturomvandling. Titta på alla lärkurvor när det gäller sol och vind som Mats var inne på. Hade inte tyska regeringen och andra regeringar gått in och köpt tidigt så hade vi aldrig haft de här låga kostnaderna. Så att hela den dynamiken. EU:s sätt att jobba med missions. Jag jobbar mycket med statsmissionen. Climate Kick där jag har varit ordförande länge. Vi hjälper nu 112 städer att ställa om. Det är ingenting som man löser bara med generella styrmedel. Utan där måste vi gå in och titta på mobilitet. Titta på bostäder. Vi måste titta på byggande. Vi måste titta på matinköp. Alltså en massa med åtgärder på lokal nivå. Slutligen materialanvändningen. Materialanvändningen är ju jätteviktig. Jag sitter i FNs resurspanel. Vi kommer med en rapport om några månader. Vi har räknat ut att 55% av koldioxidutsläppen är direkt kopplade till utvinning och produktion av cement, stål, ammoniak, aluminium, textilier, plast, elektronik. Och om vi inte tittar på hur efterfrågan ser ut där och om vi kan lösa problemen på ett annat sätt. Substitution, effektivisering och så vidare. Ja, då kommer den här ekvationen inte gå ihop. Konsumtionen driver på. Nu tar vi Micke. Tack Anders, så otroligt viktiga punkter. Ja, det är värt en applåd. Absolut. Ola Altero, kanslichef klimatpolitiska rådet, sitter och levererar på det som en gång bestämdes i miljömålsberedningen. Dina reflektioner, vad tar du med dig? Upp med Micke hit. Ja, det kan vara mycket, men ett par saker. Mm. Först tänker jag om, vi pratar om långsiktighet, så, men nu är vi väldigt upptagna av Johns rapport som kom häromdagen, som är vi väldigt här och nu. Men jag tänker att om man ser på den, kommer att se på den scenen på lite längre sikt, så undrar jag om inte kanske det viktigaste i den rapporten är hur John tycker jag på ett enkelt sätt visat på hela bredden i klimatpolitiken. Först de här liksom direkta utsläppsminskande åtgärderna, sätta pris på koldioxiden, skatterna, utsläppshandel och så. Men det är ju ofta en nationalekonom det liksom stannar. Det är där man liksom uppehållit sig vid den under lång tid åtminstone. Och därmed liksom, ibland liksom grävt lite diken mot den någonstans den i andra kom, många som är här idag, företagen jobbar, den här strukturomvandlingen, allt det andra som behövs för att få det att funka. Och så det tredje, att vad kan Sverige göra för att det ska hända i världen? Det var den enkla saken att visa bredden och att i de här andra delarna så får man äta lite, det är inte det här kostnadseffektivitet självklart, ett meningsfullt mått, utan det handlar om och det kopplar till många andra samhällsmål. Det tror jag på lång sikt att bygga bryggor mellan så olika debatter som ibland är på helt olika seminarier i huvudstad, två kvarter bort pratar man något annat. Det är viktigt eftersom vi behöver göra det här tillsammans. Min andra reflektion är att vi om man tittar på Sverige utifrån så står vi är själva rätt upptagna med att vi har fossilfri elproduktion och så här, jättebra. Och vi har faktiskt kommit ganska långt i elektrifieringen jämfört med många andra.
En annan sak vi har gjort som vi pratar mindre om själva, som vi knappt ser, det är att vi har ställt om hela värmesektorn i princip, som Martin nämnde. Och där har ju tyskarna, apropå acceptans, där är till exempel tyskarna nu jätteproblem och fler med värmepump. Det har vi gjort. Det är liksom bara transportsektorn kvar i det här jobbiga knuffa på mitt liv-diskussionerna. Men när jag möter liksom andra klimatråd, och så, det som verkligen sticker ut är att vi har den breda enigheten bakom målen och ramverket och inriktningen. Och det är inte bara politiska partierna. Det var liksom näringslivet med och facken och liksom civilsamhället och sånt. Och sen kan vi ha jättemycket diskussioner om hur det ska gå framåt. Och då tänker jag till sist bara kopplat till EU-målen då, att de är förbluffande lika. Så 5 år före satte vi upp grejer som liksom på så här tonnen nästan liknar EUs ambitionsnivå. Inklusive, för det är liksom ett flöde där mellan utsläpp och inlagring. Och då tänker jag att men sen är det flexibiliteter och grejer. Och Magnus Nilsson och jag och några andra nördar kommer hålla på och skruva på det där under många år och få det gå ihop. Men för alla er andra så är det helt ointressant. Det gäller bara att veta att nu är vi vet vart vi ska, vi är på väg och riktningen ligger fast. Det tänker i en värld där liksom krig i Europa, Mellanöstern, då håller vi på att öka vårt beroende av fossila bränslen och skapa en egen hemkokt osäkerhet. Bort med den. Hemkokt osäkerhet. Tack, bra slutord. Jag vill gärna prata till dem. Och så bara snabbt upp med Mats, Magnus och John. Och jag vet att John är på väg att springa här, så kom här John. Ni får bara hoppa hit. Vi har bara en snabb fråga. Och det här är superkort till er. Då tog Mats väg. Där. Bara en jättekort reflektion över det här samtalet här idag. Vad är det du tar med dig? Jag behöver ändå säga att jag håller inte med om utredningens bedömning av EUs klimatmål från de svenska. Om man inte sätter ett tak för hur mycket man kan köpa andra länder så tycker jag inte att man kan säga att 2030-målet är likvärdigt. Jag vill hinna säga det innan vi slutar. Annars vill jag ta med mig att det finns jättemycket spännande förslag, mycket energi här. Och till de ambitiösa företagen här skulle jag vilja säga att titta också på vad era branschorganisationer gör i Bryssel. Därför att det här kommer mycket av den här framtiden att avgöras. Och om ni vill påverka så påverka också era branschorganisationer. Mycket bra medskick, Magnus. Ja, en sak är ju att jag blir rätt skräckslagen inför den bristen på konkretion vi hör från politikerna. Det är alltså otroligt kort tid fram till vi ska uppfylla de lagstadgade EU-kraven. Och varje dag som vi rör oss i fel riktning och varje dag som går tappar vi i praktiken 2 dagar. Det är skitbråttom. Och om vi inte gör något nu kommer vi få ta drakoniska åtgärder mot slutet av det här decenniet. Då snackar vi inte om 25 kronor liter för diesel utan 40 eller 50 kronor liter. Det är konsekvensen av den passivitet vi ser nu. Tack. John, vad är din takeaway från idag? Jag vill egentligen bara sekundera vad Ola och Magnus säger. För jag tycker att ni har precis rätt. Och att det är för mycket snack om fel saker. Nu måste vi faktiskt bli lite action och se till att införa de styrmedel som behövs för att vi ska nå de här målen. Och sen se till att det här fungerar, se helhet. Mm. Josefina, efter alla år i departement och tjänsteman, din takeaway? Ja, precis, jag kör min mycket här. Jag tycker att det är väldigt intressant att höra olika perspektiv på EU och Bryssel som en driver. Och också tycker jag att jag har snappat upp från flera talare här kring det här med social acceptans och att öka kunskapsläget. Jättebra. Och jag vill bara skicka mig från rapporten. Det står att politiken räcker inte, skriver Hassler i sin rapport. Vi håller med dig. Och politiken måste bidra till åtgärder som minskar utsläppen på sikt. Vi kan inte mer än stryka under. Långsiktighet och förutsägbarhet, det vill vi ha. Tusen tack för att ni kom med. Ni som var med online, ni som var här och allt ert tålamod och tekniska strulet. Tack till alla talarna. Ha en bra dag. Thank you.